Jag har längtat efter dig. Eller jag saknat dig. Så jag pratar om... Men blir du irriterad? Ja. Den jävla grinden! Ut med skiten, jag orkar inte se det här helvetet! Förstå min fråga, du Pontus. Förstår ju liksom ingenting vad jag säger. Förstår jag ingenting? Nej. Ja, nu är jag på väg hem till Pontus på Södermalm i Stockholm. Alltså, han slutade på snickan för ett år sedan. Och det var nog ganska bra att vi fick en paus från varandra. Jävla lilla råtta! Så Pontus kan ju vara skitjobbig. Men han är väldigt bra för teamet, för han får oss att garva när vi behöver det. Saknar honom faktiskt. Ja, Pontus, han tror ju att jag ska komma upp och ta en fika med honom bara. Men då brukar man inte ha med sig filmteamet. Vi bygger om hemma hos Pontus och ser om vi kan övertala honom att komma tillbaka. Tja! Tja! Tummen kameran ändå. Ja, jag var tvungen. Jag menar, det blir... Måste ni ja, nu går vi in. Inte filma här inne. Ska jag komma ut eller? Nej. Inte filma i lägenheten. Jo, snälla. Vi kan snälla. Gå och fika nere på gatan. Nej. Nej, men alltså jag skulle vilja att vi gör en grej. 80 centimeter. Mm. Det är ju 1950 i standard. Det här då? Det här är ju för fan livsfarligt. Den här sladden som går upp. Men här ute då? Mm. Vad fint du har det. Varför ligger böckerna på golvet? Ja, de är... Ja, men jag ska göra förvaring här någonstans. Men vad är det här? Det är tv-stativ. Tycker läsböckerna är bra höjd, men det är inte så snyggt. Mm. Jo, men det tycker jag är okej. Okay. Tycker du? Ja. Nej, men jag tycker det är pant på. Jag tycker det är kul att blanda lite. Jag har längtat efter dig. Eller jag har saknat dig. Mm. Men vi kan ju, men jag har ju gått vidare nu så att, men vi kan ju, jag har ju vi kan ju ta en fika ibland har jag ju sagt. Alltså, ja, men kan du inte komma tillbaka? Nej. Jag håller på att gå upp i atomer snart. Och jag säger det, och därför skiter jag i det här tjafset. Jag skiter i det. Vem ska, det jag frågar dig. Så länge inte du sätter någon snickare på det här så fortsätter jag ju. Och sen går du och väntar hela dagen. Sen går du och väntar hela dagen för att så här, komma nej. Hit nu. Bara, du är inte klar och ska göra en rolig scen. Hur har du tänkt dig att det här ska bli färdigt till imorgon? Men det är du som har satt mig på det här. Hur har du tänkt dig? För att du vet ju, jag har inte gjort det här innan. Det här har jag inte sågat innan. Du har tagit på dig det här. Jag har inte tagit på mig det. Vad är det som är svårt? Tar du inte in någonting, Anders? Men vet inte du vad du säger? Jag tar ju inte, jag tar inte på mig det här. Du sa, gör det här. Det är ju en sån skillnad. Ja, men skit i det. Gå inte härifrån nu. Nu har jag förstått att Pontus tar åt sig mer än vad man tror. Jag trodde det här programmet skulle handla om Pontus, men det handlar ju om mig också. Men du Pontus, så här är det. Alltså jag har några här med mig som jag vill att du träffar. Och det är ju liksom... Vadå, några? Några gamla arbetskollegor. Nej. Jo. Pontus behöver inte bestämma sig direkt, men om vi bygger tillsammans som vanligt så kanske han längtar tillbaka till snickaren. Ja, det är sjukt. Jag sätter igång till det och så väntar du, ska du få en uppgift sen. Magnus och Björne, ni ska in i köket och lossa. Nu får du vara tyst. Ja, bra. Så här är det. Ni ska in i köket, lossa på diskbänken försiktigt. Den ska höjas 9 cm. Och Susi, du bara täcka bara. Kör vi igång. Här ska du och jag bygga en hylla. Ska platsbygga en hylla som går över dörren. Och som fortsätter liksom ut på väggen. Täck, alltså, med, blir... täck golvet med Susi. Så går jag och hämtar hyllorna. Vad är det här? Och så sätter jag upp. Vad fan? Pontus och jag hatar när det inte händer något. Så vi ser till att det händer. Eller hur bra så här. Det var hackigt. 41, som vi knockar på. Jag har två. Jag har inte där, Jorge. Är det någon skit där uppe?
skruv du har glömt. Då har jag det här. Eller? Ja. Vänta. 233. Vad låna där? 233. Ta bort eventuellt skruven. Vad är en banan? 233. Va? Det är ju min. Vad är den där? Vad fan har du den där? Vad har du lagt den upp på här? Jag måste ha gjort. Ja, jag tänkte, vad fort jag åt upp bananen tyckte jag. Jag stod ju åt den. Ja, och du måste ha lagt den någonstans. Jag måste ha lagt den precis där. Då måste du hissat ner den precis bredvid mig. Sen måste ha lagt ifrån den. Ja. Hur är det på snickan nu för tiden då? Ja, men det är bra. Det funkar skitbra. Vi kommer överens och... Det har funkat jätte. Det har varit väldigt väldigt vad ska man säga gemytligt. Paketen står utanför dörren. Mm. Två paket som du ska skruva ihop. Hur lång tid tar det? Ja, det är ju länge sedan. Ja, det vet inte. Hur tar lång tid? Vad är men lång tid? Timme, två. Får ingen tid. Du har aldrig fått tid av mig. Jo. Ja, nu kör vi. Nej, du har aldrig fått en tid av mig. Jag går inte på den. Ja, ja. Men det är ju så här att alltså, du... det tog några säsonger för mig, Pontus, innan jag fattade ska ta på mig ett par skor. Att du hade lärt dig att om man går runt med en bräda i handen så ser det ut som man gör något. Men man behöver egentligen inte göra det. Det tog ett tag. Du är ju jävligt smart. Alltså. Det är bara du som tror det. Visst är det så? Om du gick runt med en sån här hela dagen så är det ingen som säger så kan du hjälpa till. Det ser ut som du är upptagen. Ja, men du lärde mig det. Jag aldrig går tomhänt. Ja, det är en sak. Men det är därför jag försöker... Pontus, hur känns det att ha Sussi, världens bästa målare, som snart är skitsur på dig för att inte du har fått upp socklarna? Du, vi har fem snickare, en pistol. Tre pistoler. Nej, en funkar, ingen spik. Tre pistoler. Ja, vad är de då? Björn har tagit upp en. Vi har en till där inne och familjen har andra. Men kolla då. Men du, jag skiter i din hockey. Jag bara undrar om du tänker på andra människor. Ja, det gör jag. Men vi hade en spik. Men kolla då, du som är gammal hockeymålare. Jag orkar. Zlatan syns ju liksom inte kanske 70 minuter, 80 minuter. Så gör han tre snabba mål på 10 minuter. Ja, då syns han. Och det är det inte de fattar. För jag springer ju och liksom kanske... Du vet, jag gör sånt som inte de ser. Men det tycker ju Mango och Anders att då säger de att jag smiter. Kan inte du köra nu istället? Alltså jag börjar bli riktigt irriterad på. Ja, men jag ska ju lära dig. Jo, men du ska inte lära Sebastian. Han är en av de bästa i Sverige och du var en av de sämsta i Sverige. Inte på jag mål. Sebastian behöver inte lära sig av dig. Inte på jag mål. Jag har två skott på mål. Våra gick in. Ja, ska du ha en arg sussi snart? Nej. Men det kan ju inte bara handla om bygge. Om vi har en lovande talang i Sverige, då måste vi kunna utveckla honom. Han är jättelovande byggare där inne, jag lovar dig. Stålskottet med krysset ner där vid stolpen. Ja. Då ställer du en bok dit. Men alltså, om den bara går dit så tänker du inte liksom på dem där. Du ser ju det som står här. Nej, men jag är inte med dig. Jag ser bara hålen. Så där är vi olika. Där ligger jag och lyssnar på radio. Bara? Ja, men jag har Studio 1 är två timmar om dagen. Studio 1 är två timmar om dagen. Men jag ligger mycket där i soffan och de där hålen kommer jag se. Så är det. Och sen om inte du ser dem, det är ju bra för dig. Fast du kommer inte ligga där lika ofta i den soffan som jag. Nej. Så hellre inga hål och oflyttbara hyllor än flyttbara hyllor och en funktion i bokhyllan. Mm. Så är det med regnkläder med. Hellre inget hål. Och vattentätt. Eller? Ja, det är sant. Snusa det tycker jag bara kan jag rekommendera att ni börjar med. Det började när jag var 12 började med det. Det är bäst jag har gjort. Det är alltså tre stycken vänster. Vadå? Snus är bra. Det är skitfarligt. Nej, snus är bra. Va? Det är tufft. Och det är bra för tänderna. Man får inga hål i tänderna. Fast Anders, du har liksom aldrig varit rolig. Nej, jag vet. Men det är därför jag försöker liksom ge en gåta. Ja, men det är ju det här med stickan. Saknar ju garvet. Det är det jag saknar mest. Garven inget? Ja, men det är tomt. Utan det. Det är jävligt tomt. Du har ju liksom en gåva där. Vet du hur Pontus, vad den här bänken heter?
Nej. Ljugarbänk. Mm. Liten. Ja, kanske något för dig. Du, vet du man får 4 blondiner sitta på den lilla bänken? Nej. Man vänder upp och ner. Nej, men vem är som ansvar för det här? Vad är det? Ja, men så här kan ni inte göra. Det kommer ambulans och brandkår. Räddningsfordon. Så här kan ni inte göra grabbar här nu. Hallå, ni tappat allting. Ni tappat allting. Snart kommer vi hämta ambulansen, för du kommer inte ha tand på i ansiktet. Ja. Vad är det här? Va? Vi kan inte ligga på vägen och hålla på. Varför inte? Va? Varför inte? Gå upp nu och sätt hand på. Ja, vad fan tappar du om? Nej, va? Pontus kan verkligen vara skitjobbig. Men han är viktig för gruppen. Du ska alltid ha rätt. Varför är det så? Du kan ju sitta på toaletten. Och sen så hör du någonting. Och sen kommer du ut eller skriker in på toaletten. Nej, så kan vi inte göra. Alltså så här. Du kan ju lägga dig från toaletten. Jag håller på att gå upp i atomer snart. Pontus slutade i snickan för ett år sedan. Nu vill jag att han ska komma tillbaka. Han är viktig för gruppen. För han får oss att garva när vi behöver det. Vi bygger om hemma hos Pontus och ser om vi kan övertala honom att komma tillbaka. Anders, nej. Du ska alltid ha rätt. Varför är det så? Ja, men det nej. Jo, ja, men, du ska alltid ha rätt. Jag är ganska bestämd. Ja, fast du ska alltid ha rätt. Det är en annan sak du gör. Ja, men jag tycker att jag har jobbat hårt med det. Det var värre förr. Men nu efterhand, när vi var i Vagnhärad, då skulle ni sätta toaletten. Den fick liksom inte plats rakt ut. Då blev det så trångt. Så då tyckte jag att det kunde vara 45 grader. Ja. Men det tyckte inte du. Nej. Och så det slutade med att du stängde ut mig. Jag fick inte vara med där inne på toan. Ja, fast det var jag som provsatt toan för nyss. Det är mest tacksamt att reta upp honom när han är, när liksom blodsockret är lite lågt på honom. Och det är så här trångt. Alla står i hallen. Precis. Därför kan man ha ett draperi och sen har vi det. Vill du att jag ska klippa till det? Andreas, jag började ju med det här. Vad ska du lägga dig i hela tiden, kan Anders? Kan inte du bara göra foder? Ja, men jag skulle ju först hjälpa till med ge det här. Ge dig nu. Ja, du kan väl ge dig någon gång. Nu hade jag... Men vem är det som inte ger sig? Jag ber dig ju gå. Du ger ju dig inte. Visst är det estetiskt att ha det. Men kan jag bara få prata med Anders? Ta med dig hunden och gå ut. Jag lägger inte jag med mig. Nej, tack. Eller Andreas, då får du det där. Foder! Jag tycker det ska vara lite snett. För att nu! Fem, ja, det är, allt behöver inte vara i linje. Det är så. Allt foder! Nu! Anders, lägger man sig i så kommer vi inte framåt. Mm. Men du är ju den som lägger dig i mest. Det är jag som tar många beslut. Ja, fast när det inte ens är det inne. Du kan ju sitta på toaletten. Och sen så hör du någonting och sen kommer du ut eller skriker in på toaletten. Nej, så kan vi inte göra. Alltså så här, du kan ju lägga dig i från toaletten. Du kan ju lägga dig i hur lastbilschaufförerna kör. Det kan du göra ju. Det kan bli tokigt. Du bara varför backar du inte så? Ja, jag vet inte vad det är. Och du tycker att du jobbar väldigt mycket, säger du ibland. Så där borde du egentligen... Där har vi något att jobba på. Kommer du ha kniven i ögonen? Va? Kommer du ha kniven i ögonen? Du var bedrövlig, Pontus. Jävlar vad ni bråkade där. Jag säger, vi måste bryta bort den här för att göra om och göra rätt. Ja. Är det fel? Du säger det en gång och det räcker ju. Ja, men det gör det ju inte. Du går ju ner och så står du här och babblar. Du ska ju gå upp och bryta upp. Jag måste ju ha den här. Och så ja, men då kunde du ha sagt till mig så här, hämta den. Och nu står du och håller den pinnen. Om du går här så går du fortare. Ja, men gå upp och bryta den. Nej, för du står ju bara och... Jag kommer ju inte ens upp för du står och sänker mig hela tiden. Så jag kommer upp dit. Sen när du hugger på mig så trillar jag ner. Jag kommer ju aldrig upp. Du bara står och sänker mig. Mange och jag kan ju inte jobba ihop liksom. Vi kan jobba i samma team, men vi kan inte jobba ihop. Jag är ju ledare och han tror att han är ledare. Det är färdigt då. Jag är inte otrevlig mot dig. Jag är inte heller otrevlig mot dig, nej. För du står och tjabbar så sen när jag kommer ner bara, nu var du lite väl snabb. Bara står liksom så här maler. Ja, men det är väl...
Det väl, om du skulle ta det på rätt sätt så ska du känna så här, nästa gång ska inte jag vara så snabb. Jag fattar det, men det en gång fattar jag ju. Ja, men en gång sa jag det också. Men du sa ju inte det, du står ju för fan och tjatar hela tiden. Står ju älta. Ja, vet du varför jag gör det? För att du babblar ju som en jävla höna där. Jag skiter i det. Du babblar ju hela tiden, du gör ju ingenting. Du försöker prata upp prylarna. Du gör det, du står ju fan bara håller den pinnen hela tiden och står och tjabbar. Ja. Vem är det som jobbar? Jag ska såga, du ska fika. Gör någon nytta till dammsug, gör något. Jag blir irriterad för att han står och irriterar när jag är uppe och ska fixa det hålet. Och så nu satte du snett så här, och jag vet, så här, klättrar jag ner och sen igen, du vet, när han har stuckit kniven i ryggen så får man en till i ryggen så här, bara, åh, du var lite snabb där. Och sen när man går ner, bara, du kanske typ ska, du är höjdrädd, du kanske ska jobba med något annat. Man tredje kniv så, man bara stoppar små knivar igen. Varför blir du irriterad på mig? Det skulle vem som helst bli om de hörde ditt det här hela tiden. Men det måste ju vara något annat omständighet. Det kan inte vara att du är irriterad på mig. Det måste ju vara något annat du är irriterad på som går ut. Det kan ju vara. Hörru, nu slutar vi i fred. Va? Nu slutar vi i fred. Ah! Ta ut den kniven. En vinter då fick inte jag ett par vantar. Jag behövde ett par vantar som var vattentäta och varma. Och sen fanns inte det som spons. Nej. Och då fick inte jag de där vantarna. Så det slutade med att rörmokaren gick och köpte ett par till mig. Mm. Då fick du vantar. Ja. Susie! Men jag fick alla ett par vantar dig. Om du är med så kommer du få liksom lite mer ansvar. Eftersom det är härligt att få tillbaks en gammal i gamet, alltså som har varit med förut. Så måste vi blanda det med några nya, men jag vill ju ha tillbaka man dig som har varit med. Där. Ja, men, ja, du har lite deal-läge, du har lite mer ansvar. För då kan du inte säga så här, du har ett par vanta. Och sen är de dyngsura, det är -10 grader. Mm. Och då säger du, så du har ett par vanta. Så får jag ju inga nya, för jag behöver kanske 3 par om det är, man ska ut och tänka. Då får du köpa 3 par. Inte svårare än så. Då har vi det här på film. Ja, ja. Absolut. För det här med vantarna har jag tänkt på, jag kan... Ja, jag vet inte riktigt hur det här går. Fan, jag har slitit som en varg. Det kanske inte var så bra sätt det här ändå. Jag hoppas ändå. Jag har inte gett upp hoppet, men Pontus verkar lite... Han vacklar. Det vore kul att jobba med torra vantar någon gång. Se hur det blir någon helt annan... Det är minsta problemet. Du var ju lite skyddsombud också, va? Ja. Eller hur? Vad tyckte du om det, då? Jo, men det är väl bra, liksom. Tyckte du var roligt? Det faller sig, ja, det tycker jag. Jag tycker det är viktigt att vi liksom inte skadar oss och att vi mår bra på arbetsplatsen. Tänk om vi skulle vara sådär allihop och skulle aldrig bli färdigt här. Ja. Nu har du skärt det där, Mange. Oh. Den är ju livsfarlig, den där kniven. Susse, har du plåster? Nej. Men Mange, skada. Har vi plåster, Fredde? Skada! Vi har skada! Kom. Nu gör du det här bara för att du ska slippa mäta den där och sätta upp den. Nu ska vi plåsta dig. Nej, men jag fixar det själv. Nej. Det finns tjejer där ute som plåstrar om mig. Nu är du chockad. Nu. Du gjorde chock, sätt dig här nu. Men det är ju så. Vad tunt är det? Sätt dig! Skruva färdigt väggen! Macho män. Kan det bli så? 21, då ligger den under där. Men du, Pontus. 21,7, Pontus. Ja. Lyssna på mig. Alltså ibland... Nej, där. Är du, ibland så tänker du för mycket. Är du med? 21,7, nej. Jo, kommer du inte ihåg när du gjorde staketet i tallkrogen? Jo. Jo, och då stod du där och tänkte och räknade och måttade och fixade. Ibland ska man bara köra. Ja. Alltså, kommer du ihåg vad som hände med grinden? Ja, men det... Jag hade ju räknat ut, så jag hade gjort hela tomten. Och sparat det svåraste till slut. Ja. Men du, ja. Men spänn inte för hårt där nu, för jag har mätt precis 1,20 mellan grinstolparna. Var det? Ska det vara 1,20? Nej, men inte det, men det är så inte spänn för hårt, för jag mätte ut exakt. Nu är den färdig. Ja, här nere då. Då provar vi grinden nu då. Nej. Vänta, det är det sista. Nej! Ja, men det är väl färdigt? Ja, men inte så jävla hastigt. Jag har hållit på hela veckan med det här, så bara ta det lugnt.
Vi måste få dit den här nu. Vi har inte hela dagen på. Ja, men jag tänker att man har ett mål. Det är den sista grejen man ska göra liksom. Ja, det är bra det här. Det ser skitbra ut. Mm. Ja, så. Tack. Bra. Så det är bara... Väldigt snyggt. Men vad fan är det här nu? Jag har lodat själv. Va? Vad är det här nu då? Åh. Oh. 10 centimeter fel. Åh. Oh. Hur tänkte du det här då? Har det gått bra i veckan? Gubbe. Ja, men det är alltid slutet som är det svåra är sista grejen. Jag sa att vi skulle vänta så kolla så allt bara var lugnt innan. Tänkte du gå bort och flytta på den här stolpen? Nej, men det blir bättre där. Är det bättre? Ja, du tjänar en centimeter. Ja. Men varför står det grindbredd 1,20? Fattar du eller? Enkel innekant. Vad står det? Kul. Det har jag gjort. Gubbjärn. Nu har du jagt 1,20. Det skulle vara grindens bredd. Plus 120 millimeter. Kul. Va? Det här är ju roligt som helst. Han säger så här. Kolla här. Det var grindens bredd. Plus 120 millimeter. Jag trodde det stod 120 centimeter. Så jag tog ju 120 centimeter, sa jag till dig. Men det står i millimeter. Ja, jag vet. Men du ville ha tillbaka den där maskinen. Och jag sa, inte förrän det är klart. Du sa, nu är det ju klart, sa du. Och det är ju inte, räkna med mig att det aldrig är klart, så kan man säga. Nu vet du det. Aldrig tillbaka med verktyg innan jag är klar med mina uppdrag. Mm. Jag sparade den till sist för jag tyckte den var roligast. Men den blev ju jävla skitgrym. Vi löser det, gubben. Nej, löser jo. Det. Jävla skit. Det är ditt första jobb du gör själv. Det roligaste med Pontus är att han vägrar erkänna när han har fel. Och att han skulle slingra sig hela tiden. Nu håller jag på. Nu ska jag göra en chili con carne. Lagar du mat? Jaha. Varför kokar du köttet? Nej. Och sen när du skär lök. När du skär lök. Det är som vanligt du kommer och lägger i. Jag håller på att gå upp i atomer. Pontus slutade snicka för ett år sedan. Nu vill jag att han ska komma tillbaka. Det vore kul att jobba med torra vantar någon gång. Jag blir mer och mer osäker på om han verkligen vill komma tillbaka. Vi bygger om hemma hos Pontus och ser om vi kan övertala honom att komma tillbaka. Nu såg jag mig inte då. Nu håller jag på. Nu ska jag göra en chili con carne. Fast jag gör det på mitt sätt. Så det är liksom en klassisk... Pontus! Mm. Lagar du mat? Jaha. Varför kokar du köttet? Nej. Du kokar Jag lägger köttet. Lite vitlökstouch där i... Men det kokar ju i pannan. Va? Den är inte varm nog. Nej, men jag har fullt ös. Jag vet inte om många har gjort något med gasen. Men du, lyssna på mig. Du måste först sätta på pannan. Först, Pontus, titta på mig. Ja, först panna. Så den blir väldigt varm. Sen i med grejerna. Du, vet du så här? Och sen när du skär lök. När du skär lök. Titta nu. Lyssna nu. Om du smakar på grisen. Man får inte göra så här. Här är hår. Ja. Och här är en fjutt. Ja. När du ska hacka en lök. Ja. Så ska du ta och skära bort den här lilla fjutten. Bara. Är du med? Så. Ja. Och sen skalar du den. Och så låter den här fjutten vara kvar. Och så delar du här. Då är det nämligen så att när du hackar den här så håller den ihop. Då har du någonting att hålla i när du hackar. Bra, hacka den, för jag behöver två till. Då kan du hacka dem. Nej, kolla här då. Är du med nu? Titta nu. Nu håller den här ihop. Ja, så. Mm. Titta nu. Skär du så. Titta då. Alltså, du är inte den första som har visat det, Anders. Nej, varför gör du inte så då? För att jag gillar på mitt sätt. Jag vill ha lite större. Men då blir den väldigt små, så du vill... Då nej, blir det beror på... Nej, det beror på om du ska flytta panna kanske. Ja, men det beror på hur stort jag gör där. Men du måste liksom knöla sönder de här klumparna. Ja, men jag håller på här. Men du, det är som vanligt du kommer och lägger i. Förlåt, jag går. Du kommer här och visar liksom. Jag skär löken hur jag vill. Han är liksom inte alltid så perfekt. Ja, vad byggde två? Jag tänkte man skulle ha någon skillnad på de här avrundade.
Ja, felet Johan gör här uppe i huset, det är att han bygger till huset direkt. Istället för att göra färdigt den gamla delen. Och sen... Nej. Och sen bygga till. Det här är världens sämsta idé. Man blir ju inte irriterad. Nu blir jag irriterad, nu tar jag inte den där. Men det här är det som gör att jag vill sluta med det här. Mm. Det här är världens sämsta idé. Man blir inte imponerad av hans machos. Det här är världens sämsta idé. Man blir inte imponerad av hans självsäkra stil. Man blir generad. Mm. Tycker det är bra grundsmak. Ska du få prova se... Nej, men ingefär är tipset. Det är där jag lägger in den sydamerikanska touchen. Grovriven? Va? Grovriven? Visst, tror du. Du skojar! Nej, det är det sydamerikanska igen. Åh, jäklar! Mm. Så. Och lite sugar. Socker med är lätt man glömmer. Då är det bara i med lite grön paprika och det är mer för färgens skull för att det smakar inte så mycket. Sådär. Då ska det stå och puttra lite och så ska vi prova snart. Anders, Ja. Jag tänkte så här, ibland så är du iväg på någonting så här, eller det kanske är något barn som är sjuk och så. Då har du lämnat över till mig, liksom, jag har ju varit naturlig ledare efter dig. Mm. Så hur har det varit nu när jag har varit borta, eller hur har du tänkt med framtiden? Ja, jag har ju kunnat lämna över Mange, jag har tagit ibland också. Och så det där är ju, det är klart att jag vill att du ska kunna, om jag och mina barn, något barn är sjukt eller jag är sjuk. Mm. Så får ju du, då får du ta det. Då blir jag då. Då blir du, det är min tanke i alla fall. Ja, inte Mange då. Anders fick ju så här hög feber och var tvungen att gå hem. Så fick jag ta över lite. Eller ta över och byggleda. Så att... vi får se. Björne! Ja. Jag snackar nu om ni kan vara lite byggstopp nu, Mange. Ja. Om ni kan vara lite... Hörde! Bara lägga ner pickan lite. Jag ska vara. Så då fick jag vara lite byggledare nu i eftermiddag. Just det, du, jag tänkte vi tar sista dagen fika idag istället. Ja, så vi tar det nu. Nicole, har du choklad? Ja, det finns. Det finns? Ja. Så samma Roger. Ja. Du, eftersom vi fick köra över lite igår med Anders så stänger vi nu. Så vi drar nu. Vadå, nu på en gång? Ja. Igår var det så sen lunch med Anders så vi tar lite tidigare idag. Ja. Så vi käkar nu. Ja. Vi bara gör i ordning köket lite. Ja, men det är inga lappar, ingenting. Det står skit här ute liksom. Så att... Du ska väl inte behöva säga till... Om du ska bygga en bokhylla så har du satt upp lappar? Nej. Ja, men dagtid. Så man kan inte bo i stan i en lägenhet och tro att det ska vara knäpptyst hela tiden. Du har egna regler, Anders. Ja, det har jag. Där har jag det. Och där måste vi vara konsekvent, tycker jag. För först skulle jag vara snickarlärling och han tänkte väl så här, ja, det där blev svårt för mig. Men sen så naturtillgång som man är så gick det ju så fort. Så jag lärde mig lite för fort. Och sen började jag ju ta över då, för jag har ju varit lite så här butik. Jag har ju sålt lackhetsrem och haft så här lackhetsvagnar och jag har ju också haft lite företag. Så nu liksom, jag vet fan, det är någonting med Anders och mig. Det är liksom som två plus. Du vet, så här nära. Så här är det. De liksom... Det är som två jävla pluspol liksom, som kan inte samsas på något sätt. Ja. Jag har glömt vilket tempo vi har. Mm. Men är det kul då? Va? Är det kul med tempo? Mm. Mm. Det är roligt. Allt roligt då, som har hänt? Mm. Vilket är det roligaste som du tycker? Alltså det roligaste du har gjort i snickaren, vad är det? Har du något så här? Kanske... När jag gömde Sussis bil i... Körde upp Sussis bil uppe i ladan där uppe. Jag var så fruktansvärt irriterad och stressad och under som press. Och Pontus var på... Ja, jag vet. Practical joke-sätt. Det fattade ju inte jag då.
Nej, men Susie har ju fått jobba jättemycket den här veckan, så hon är lite under isen. Så jag tänkte busa lite med henne, så hon får bli lite glad. Vad säger Susie? Hon kommer inte hitta den. Roligt. Har du en jacka? Vem? Du? Nej, jag har ingen jacka. Nej. Vad ska jag ut och göra? Ska du ha din bil? Ja. Jag har gömt den. Var har du gömt den? Det säger man, kan inte säga vad man gömmer något. Var är min jacka? För jag måste åka. Du måste åka. Jag kan hjälpa dig lite så far, för om det är så. Om det är så. Och Pontus, jag lovar dig. Har du kört den till skogen då? Skog? Fan dig! Nej, för jag måste åka. Jag har nu, inte jag tänkte... tid med det här. Ah. Pontus, inte nu. Orkar inte. Snälla. Här är nyckeln. 5 minuter har du på dig. Nej, jag skiter. Jag tänker att du hämtar min bil. Du får hämta den själv. Ja, men jag har gömt den. Ledtråd. Har du kört ner den i diket då är du dödens. Nej. Har du kollat där bakom? Ta fram min bil, för nu blir jag galen. Ja, 5 minuter skulle du ledtråd. Nej, du tar fram min bil, för nu går jag in och jobbar. Mitt emellan. Vänta då. Nej. Annars kommer det inte. Fågelfisk i mitt emellan. Ta fram min bil nu. Fågelfisk i mitt emellan. Ja, det kan väl för fan inte vara uppe i himlen, men eller? Men fråga då. Fågel, fisk eller mitt emellan? Fågel. Den kan inte vara i himlen. Nej, har du kört upp den på lågen? Kolla. Lägg av. Nej, men kolla. Fan för dig. Helvete också. Det är där det står. Det går inte så. För fan, Pontus. Pontus kunde skämta när vi var som tröttast och inte orkade. Efteråt förstod vi att det var det vi behövde. Du följer med? Kom tillbaks? Nej, jag tyckte det räckte en dag. Det var roligt. Jag hade kul. Jag håller på att gå upp i atomer snart. Pontus slutade snicka för ett år sedan. Nu vill jag att han ska komma tillbaka. Men ni står och pratar om... Nu blir du irriterad. Ja. Jag blir mer och mer osäker på om han verkligen vill komma tillbaka. Som vanligt hade han svårt att bestämma sig. Hör du? Ja. Jag tänkte på det jag snackade med. Nu när jag varit borta så har du fått ta lite ansvar när Anders har varit iväg. Ja. Nu när jag var borta så har du varit under Anders. Så att om jag eventuellt kommer tillbaka så kommer jag kanske vara lite under Anders, alltså över dig. Du kanske trillar ner ett pinnhål. Okej, ja. För grejen, du stoppar mig, jag springer in och sågar på 10 sekunder. Ja, så ska du förklara det här. Och då tar det 1 minut för dig att förklara det här. Det är bättre att vi sätter oss och tar en kaffe, sen så går du igenom. Nej, det där du gjorde där. Man ska stoppa då kan över du... grinden. Nej, det ska du inte, för att du kan inte ha kortfattat. De står där inne och målar, 3 målare. Ska de ha den där i arslet då? Ja, men då ska vi ta den här diskussionen varje gång. Den tar inte 5 minuter när du och jag ska diskutera. Nej, det gör ju det. Nej, gör och då kan det. Jag bara gå in och göra det, så kan vi ta det på kaffet sen. Det här är för lång för att ta in. Du ska ha den här snutten. Ska du ta in 4 meter ekbiten, det är 50 man där inne och jobbar. Du kommer ju åka ut med huvudet för. Jag hjälper ju dig på traven för att du ska få skit för andra. Men man kan inte bara göra på ditt sätt. Man har ju sitt sätt. Du gör ju på ditt sätt. Så jag är på mitt sätt. Sen går man igenom efteråt sen. Du, där skulle jag kunna utveckla ditt tänk. Så kan vi gå igenom det sen. Jag kan bjuda på en öl ikväll om du vill hänga med mig. Nu har jag ändå tagit 5 minuter. Härligt! Mm. Det är lite lättare att bära den där lilla biten också. Va? Jag känner att det är mycket lättare. Ja, det är lättare att gå förbi dig om jag bara har den här märken. Att den alltid tycker att det är så jävla jobbigt. Jag du vet att jag med alla andra vill att du ska komma tillbaka. Så du kommer aldrig bas över bygget. Så här är det. Pontus kommer hoppa in istället för mig. Är du med? Ja. Och då kommer han säga vad ni ska göra. Men han kommer inte säga hur ni ska göra. Jo, fast det är... Ja, men hur kan du inte ta med en snickare? Han kommer aldrig kunna säga vad vi ska göra. Men du kan ju säga att ni ska göra ordning i köket. Jag har snickat i 2 år, den nya snickaren. Du kan komma med goda tips. Tips. Ja, kom. Ja. Anders, det är ju ingen som har valt Mange. Han har ju valt sig själv. Det är det jag menar. Okej.
Ja. Så därför tycker jag att Björne ska vara ansvarig för bygget när du är borta. Och jag liksom för med. Vad är det inte jag gör bra? Vänta. Kan vi vänta med den här diskussionen tills vi har satt upp den här hyllan? Ja, men det gör bra. Jag har inte sagt att du gör bra. Vad är det jag inte gör bra? Jag hör ju det. Snälla! Det är allt bra. Jag bara sa så att... Åh, herregud. Björne, kan du komma hit och hålla? Man är självutnämnd. Kan du gå härifrån, Pontus? Va? Och så går du och snackar med Mange. Ja, men ni står ju och pratar om... Nu blir du irriterad. Ja. Jag måste men, alltså, jag vill ju liksom bara få hjälp. Jag vill inte höra er käfta. Vi skulle fika och ha det mysigt idag, sa du. Ja, jag har både hört att han har blivit lugnare. Och han säger det själv. Men så är det ju inte, utan... Pontus! Fredrik! Freddan! Kom hit! Yep. Vad är det här? Vad har du gjort för något? Nej, jag har inte gjort det där alls. Vem har gjort det här? Det här är Andrea och Pontus som har lagt plastan. Eller Pontus. Här är Andrea och hon säger att du har gjort det med Pontus. Jag har inte satt plastan alls. Vem har ställt ut skåpet? Pontus. Pontus! Pontus! Nej, jag har varit och skitit precis. Ja, vad skönt. Alltid när du skiter så skriker jag. Alltid när jag går på toa hör jag dig. Pontus! Ja, men alltså, det står ett skåp här. Så jag får ångest när jag går på toa. Ja. Jag kan inte gå på toa längre. Det är perfekt. Då kommer du bli förstoppad också. Lyssna på mig. Det stod ett skåp här ute i regnet. Ja, jag ställer ut det. Varför ställer du ett skåp för i regnet? Mange, det fick inte plats där uppe på 200 kvadrat. Vad händer med det här när det står i regnet? Ja, men det är så många nya. Andrea vill ju också ha det. Jag kan inte bara köra. Både du och Andrea som ställer ut det här? Ja, Andrea ställer ut det här. Aha. Andrea, hur kan du lösa det här problemet med osanningar? Vi har verkligen ut det. Ja. Nej, vi gjorde inte det. Okej. Okay. Det var ju Magnus som tog ut skåpet. Varför ställer... Men jag frågar ju varför du ställer det utomhus. Va? Då säger du till mig att det var du och Andrea. Nej, Mange. Ja, men nu kom vi på det. Ja. Att det var ju Mange och jag. Men det spelar ingen roll vem som har gjort det. Ni pratar ju runt varandra. Det enda nej, som är vi viktigt... Nej, nu pratar vi inte runt. Släpp nu mig nu. Ja, men lyssna då. Släpp mig nu. Jag håller ju bara... Ja, men du kan väl släppa mig? Jag är ju för fan 44 år gammal, kan inte förstå i fred. Ja, men Mange vill ha ut skåpet för vi kunde inte få in det. Ja, alltså. Så det var han som ställde ut det. Och du behöver inte tänka då? Men. Nej, men du får du ta med Mange med. Varför då? Varför ska du inte behöva tänka för? När jag var arg och behövde en syndabock fanns alltid Pontus där. Han tog på sig den rollen så att de andra skulle slippa. Eller så ville han bara retas med mig. Men tog det stryk skåpet eller? Då sätter vi fart nu, hörni. Nu är det inte så jävla lång tid kvar. Kom igen nu. Bra, Mange. Bra så ser jag. Kolla. Bra höjd. Härligt. Spisen är i samma höjd som bänken. Ovant. Skönt. Diskmaskin. Inne. Fan vad grymt. Fan vad härligt, va? Ja, du tar det här. Och drar. Och så hyllan. Bra jobbat. Ja, jättefint. Va? Ja, det blev bra. Skithärligt. Skitsnyggt. Ja, och jag är glad att du är glad och även i köket. Men den stora grejen var ju... Att jag ville få dig att känna på att komma in i gänget igen. Just det. Ja. Vad säger du? Ska vi följa med? Komma tillbaks? Nej, så det... Nej, jag tyckte det räckte en dag. Det var roligt. Jag hade kul. Men snickaren får nog vänta lite. Är det så? Jo. Ja. Så nu får ni... Jag hör mig sen. På det. Tack ska dig. Tack ska dig. Tänk på det. Ja. Så kör vi hörs. Hejdå. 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 Tack ska dig. Hejdå. Hejdå. Saken är som fan. Det är skitkul. Ja, det är samma. Tji, ja, tji. Tack som fan. Ja. Tack, hejdå. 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 Tänk att man ska bära hela livet. Men du, det jobbiga ni. Det är klart jag är med, men då får ni vara... Du är med! Du är med! Va? Nej, inte så. Jo! Va? Är du med? Skojar du med mig? Va? Skojar du med mig? Nej. Är du med? Ja, det är klart jag är. Är det så? Så här gulligt vet jag att det inte blir. Så jävla glad. Men ska jag vara helt uppriktig så är det så att jag vet ju att han vill tillbaks. Men det är också så att Pontus vill stå i centrum, så han drar lite på det. Det är ju som det är. Jag älskar honom. Ja, men... Jag tyckte...
Nej, men när han kommer hit liksom med hela gänget så gör de en bokhylla och sådär. Det blir lite såhär, så tror jag Anders att jag ska komma tillbaks. Och så lättköpt är jag ju inte. Men sen de höjde bänken så här, då... Ja, vad fan, då kör vi liksom. Thomas från fotograf kommer ju vara sjuk fort hela veckan. Okay. Och jag har pratat med dem i redigeringen och de säger att de tycker att vi ska ta in en riktig fotograf. Okej. Okay. Filmar alla blir tre fotografer? Nej, utan då liksom skulle du inte behöva filma i sådana fall, utan då kan du gå tillbaka till containern och skruva möbler där. Okej. Okay. Whoa!